Jag är lite sjuk, men vad fan. Idag ska vi ut och åka enduro. Ja, så att jag har smaskat ut krössen, smaskat på, smaskat ut, lämna in. Satt på vinterdäck, har gjort själv. Nej, jag gör inte så mycket själv. Jag lämnar in och fått på här. Jag har aldrig kört med vinterdäck, det är dubb. Det är bra bättre de här, sägs det. Yeah. All right, fan, här ligger det strumpjävel. Åh, det är nog någon som har bajsat och torkat sig med den. Det luktar ingen bajs. Tror ni han startar då, krössen? Inte haft igång på 4 månader, tror jag. Lalalala. Lalalala. Jag har ju tjåk på den här, jag måste ju tjåka. Nej, nej, nej. Den sa fan, men tjåk och allting. Yeah, yeah, yeah. All right, nu kör vi. Nu ska vi åka en duro. Yeah. Men vad fan? Åh. Dör då, jävla krossjävel. Åh, jag orkar inte. Nej. Åh. Det är jobbigast att stå och kicka här skiten. Ja. Fitta! Fan! Ah, jävla skit! Hur fan? Blir det reklus imorgon då? Ja, det är underlättar lite. Ja, nu, alltså. Jag vet inte, jag sitter skyldig på någonting, jag är i kass, men 4.50, liksom, jag åker runt på ettan liksom. Det är ju tvåan och det är tvåan. Det blir jättekort på ettan. Jo, men då bär jag åt helvete för mig också. Nej, men den blir lugnare då. Slira hela tingen bara, jag får göra på den här.
fram. Men jag åkte på tvåan först. Men liksom när jag väl spårar ur liksom så hamnade jag så jävla långt utanför. Ja, var det inte 2, 3, 4, 5 en sväng? Jo. Jag körde bakgrund först i 200 meter här. På järnvägsrörelsen, ja. Kommer lite utanför spåret. Vilken jävla järnväg förresten? Har vi också varit järnväg? Fan vad jobbigt det här var. Alltså på riktigt, jag har inte kört på länge och... Vänta, nej, jag ska dra lite bortförklaring här. Jag har inte kört på 4 månader. Jag kör en 450. Jag har ingen recluse-koppling. Jag har ingen elstart. Jag har inte bajsat på 2 timmar. Nej, jag skiter i det. Det får åka istället, så ska jag bjuda på kaffe och smörgås. Det ska jag göra, det ska bli roligt det. Men någon måste ju bjuda på kaffe och smörgås liksom. Kaffe och smörgås är det göttaste som finns. Jag drar iväg och bjuder på kaffe och smörgås. Och då är allting fin. Och sen kommer paniken. Aha, jag svänger det. Ja, det är det. Det är kattmjölk. Jag har ammat katter här med. Är det någon som vill ha smörgås? Ja, okej. Okay. Då blir det minna allihop. Det viktigaste är att äta. Inte så roligt köker oss. Gott med kaffe. Jag har gjort lite smörgåsar. Jag får inte vara hungrig när jag är ute i skogen och arbetar. En kvar. Jävla fan. En jävla skin. Det var det. Uh.
enduro. Det var inget för mig det. Så inte göra det ännu mer. Och så bara fortsätta med karate. Prenumerera på kanalen och den här jävla ringklockan. Den måste ni klicka på så att ni får en liten alarm när jag lägger ut en ny film. För att ni fattar ju inte när jag lägger ut. För ni vet ju inte om det. Så tryck på den här lilla klockan. Och följ mig på Instagram, där heter jag Jonas Livros. Här då. Wake up at mine.